Första advent. Från min barndom förknippar jag den dagen med mycket folk i kyrkan, skyltsöndag på stan, startpunkten för letandet efter julklappar och en tid fylld av ljus, pynt och krimskrams. Juletiden där varje fika blir ett julfika, varje avslutning blir en julavslutning, varje sång blir en julsång. Men vad är första advent för mig idag? Samma pampiga psalmer, samma vackra körsånger, samma längtan efter barnet som ska födas på julnatten. Men kanske ändå nu med ett mörkt stråk, ett vemod, en vetskap om att barnet föddes rakt in i en värld fylld av våld och orättvisor. Barnet själv skulle växa upp under en ockupation, utlämnas av svekfulla landsmän. Makthunger och feghet skulle leda till ropen på korsfästelse. Kärleken skulle segra. Ja, det är sant. Kärleken skulle komma att segra. Men segern skulle inte ske på bekvämt avstånd från smärtan, utsattheten och döden. Tvärtom skulle segern ske mitt i allt detta. Den seger som vanns ger mig hopp. Hopp om att slutsegern redan är vunnen och att allt kommer att sluta i jubel och glädje. Evigt jubel. Men också hopp om att segern kan göra skillnad här och nu. Jag är världens ljus, säger Jesus. Den som följer mig ska inte vandra i mörkret utan ha livets ljus. Men Jesus sa också, ni är världens ljus. Ert ljus ska lysa för människorna så att de ser era goda gärningar och prisar er fader i himlen.
Häromveckan nåddes vi av nyheten att prästen Karl-Erik Salberg dött. En portalfigur för mycket av det arbete som utgått från Sankta Klara kyrka i Stockholm och som haft vännerna på Sergels torg och Malmskillnadsgatan i fokus. I sanning, ett ljus som lyst för tusentals människor och fått tiotusentals att prisa Fadern i himlen. När vi tänder adventsljuset så får det vara en enkel symbol för Jesus. Men också för Jesus som lyser genom oss. Och symbolen är inte detsamma som det den symboliserar. Vårt uppdrag är inte att tända så många stearinljus som möjligt. Vårt uppdrag är att vara det ljusen symboliserar. Vara skillnad. Och när vi tänder ljuset så får vi alltså både påminna oss om att Jesus är världens ljus. Vi får följa honom och han leder oss till livet. Men också påminna oss om att själva vara ljus för andra. Vilka än dessa andra är. Vi ber. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen.